Tjenare! Får jag fråga dig en sak? Hej! Hallå? Hej, pratar du svenska? Ja, såklart. Ja, jag hör det lite göteborgska, precis. så Ja. bra där. Hur känns det att när man är här i Aten? Själva känslan när man representerar två länder samtidigt. Ja, det är en ära faktiskt. Det känns riktigt stort. För det blir ju så att jag representerar ju Sverige fast eftersom jag är svensk, jag är inte schweizare. Men jag sjunger för Schweiz, också för att visa att alltså Europa och speciellt Schweiz är multicultural countries. Det är ju så, vad det nu heter. O, Jesse Andreas, da te pitam samo nešto, boja te ovaj. Ti si ovdje, predstavljaš Švajcarsku, a inače si iz Švedske, jel? I kakav je osjećaj? Kako se ti osjećaš? Pa, jeste točno, ja sam iz Švedske i predstavljam Švajcarsku, ali ja sam prvoshodno Šveđanin. I osjećaj je fin i, znaš, osjećam se multicultural. Dobar je osjećaj. Nu ser vi från Balkan Media TV jury Switzerland 12 points. Lycka till. Hopp Schweiz, tack så mycket. Suecia 10 points. Oh, woo! I sada na kraju od Balkan Medije žirija, od Žabca i Stonoge, Švajcarska 12 bodova.